Hej och välkommen till Din ekonomi, programmet som tar just din ekonomi på allvar. Idag ska vi bland annat titta på hur du hittar de billigaste resorna. Men vi börjar med tjänstebilen som har blivit mycket billigare att köra. För låga räntor ger lågt förmånsvärde. Faktum är att det har aldrig kostat mindre än nu att ha tjänstebil. Det sänkta förmånsvärdet innebär att det aldrig varit så billigt som nu att ha tjänstebil. För en bil med ett inköpsvärde på 300 000 kronor motsvarar en sänkning med nästan 3 000 kronor per år. Ja, det är faktiskt så här lågt att det är billigare idag att ha en Volvo V70 än det var 1996 i absoluta tal. Och då har vi inte inflationsberäknat det hela. Bakgrunden är de extremt låga räntorna som gjort att nettokostnaden för föraren nu fallit 5 år i rad. Vi har ju minusräntor idag och får vi minus på statslåneräntan då kommer vi få den funktionen att vi kommer få en rabatt på förmånsvärdet. Det vill säga vi kommer få sänkt det i takt med att räntan sjunker. Om tjänstebil eller privatbil är bästa alternativet beror framförallt på hur mycket man kör och vad man behöver bilen till. Nu står vi i Stockholms innerstad. Här är det jättesvårt att ha sin bil. Många gånger avstår man sin bil på grund av att parkeringskostnaderna är höga och så. Och då är det inte intressant. Medan bor man i Torsby eller i Eslöv eller någon annanstans där man behöver transportera sig mycket, då är det rena välgörenhet. Samtidigt ska man komma ihåg att skattereglerna mycket väl kan ändras under de upp till 3 eller 4 år man kanske ska ha bilen. Och Ronny Svensson tror inte att det kommer fortsätta vara så billigt som det är idag. Vi vet hur det kommer se ut 20 månader framåt. Därefter så är det bara en dimbank som vi åker in i. Och är vi beredda att ta den risken och få hamna på en mycket högre skattesats då, ja då får vi ta den risken. Men jag vill nu varna lite grann eller att hissa varningsflagg att det kommer till att bli dyrt de sista månaderna. Från tjänstebil till tjänstepension. Idag har vi i snitt 8 olika pensionsbesked att hålla reda på. Och antalet ökar mer och snabbare i Sverige än i något annat land i Europa. Vi får allt fler pensionsförsäkringar att hålla koll på inom tjänstepensionen som våra arbetsgivare betalar ut. Olika arbetsgivare har nämligen avtal med olika försäkringsbolag. Och varje gång vi byter jobb får vi ytterligare en försäkring att hålla reda på. Väldigt få unga idag som drömmer om att gå in i ett företag när man är 25 och gå ut när man är 65 och få guldklockan, utan man byter. Och då får det också konsekvenser med många olika försäkringar. Jag pratar med en dam här nu som ska gå i pension. Hon har 24 olika som hon då ska korrespondera med olika pensionsbolag om hur hon vill ha ut de här pengarna och när. Hon har en väldigt diger brevväxling just nu när hon trappar ner. Idag har vi i snitt 8 olika pensionsförsäkringar. Men antalet ökar mer och snabbare i Sverige än något annat land i Europa där genomsnittet ligger på 1-2 försäkringar per person. De svenskar som är i 30-årsåldern idag kan räkna med att ha i snitt 18 olika försäkringar att ta ställning till när de når pensionsåldern. Det är jättesvårt för individen att ha koll på alla sina pensionsförsäkringar och skaffa sig en uppfattning om vilka möjligheter man har. Då är det klart, då minskar intresset och incitamenten att engagera sig. Varje försäkring kostar dessutom pengar i form av avgifter. Många sådana här småskvättar kan ju kosta mer än de smakar. Då tycker jag man ska titta noga om man i god tid har möjlighet att flytta ihop pensioner på ett ställe så att man får ner det i färre antal försäkringsbesked. Eftersom tjänstepensionen inte börjar betalas ut per automatik kan det i värsta fall bli så att vi missar att ta ut pengar som vi har rätt att få i pension. Det tror jag inte att någon tycker är bra, utan det är självklart så att man ska få den pension man har rätt till. Men vi arbetar ju hårt med det här. Pensionsmyndigheten har nu ett samarbete med Min Pension kring någonting som heter Knappen som gör att det ska förenkla för den enskilde medborgaren att få en bra bild över hela sin pension. Nu ska vi tala om sparande på riktigt lång sikt. Ännu längre än när vi sparar till vår pension. Och med oss för att tala om detta har vi Henrik de Greer. Välkommen hit. Tack så mycket. Du arbetar på Handelsbanken med att hjälpa kunder som vill spara och placera pengar på kanske 100 års sikt. Varför vill man göra det?
Jag kan säga, det är inte så många som kommer in och säger att de har den horisonten, men vi tittar rätt mycket även på riktigt lång sikt. Inte bara för att det är kul, utan även för att historien kan säga lite grann om framtiden också. Mm. Hur menar du då? Ja, det är så att många har ju frågan, kan man vänta sig samma avkastning på aktier till exempel de kommande åren som man har sett historiskt? Och då är det alltid frågan om vad är det man ska jämföra med? Och titta de senaste 150 åren så har börsen varit en fantastisk investering. Och det är det enda man skulle satt in pengarna i. Men frågan är, kommer det vara samma sak framöver? Mm. Hur tänker du då, eller vad är det för råd du ger till dem som vill placera på riktigt lång sikt? Vilka är det till att börja med som har den horisonten så att säga? De som traditionellt sett har lång horisont är ju stiftelser som har pengar som ska vara kvar i flera hundra år kanske. Så att de råd man ger till den typen av investerare, det är ju att hur har det varit? Jo, senaste år, som jag sa, 150 år så har vi haft jättebra utveckling på börsen. Och varför har vi haft det då? Jo, väldigt mycket hänger ihop med att vi har haft en fantastisk ekonomisk tillväxt tack vare egentligen två saker. Och det ena är industriella revolutionen som har gjort att man har tagit sig från ett bundesamhälle till där vi står idag i tv-studion. Och det andra är befolkningstillväxten. Och det handlar om att man har stoppat barnadödligheten. Och helt plötsligt på 100-150 år så har vi gått från 1,5 miljard människor till över 6 miljarder. Det har skapat tillväxten. Kan man upprepa detta? Och min gissning är att nej, det kan vi inte. Så hur ska man då placera pengar om man vill att, att ens barnbarns barn ska kunna dra nytta av det? Ja, där gäller det ju i så fall kanske att se vilka ställen kan man faktiskt hitta den här typen av utveckling. Själva befolkningstillväxten, det tror jag inte man hittar på så många ställen. Även om vi kan se i Afrika att där kommer man att växa betydligt mer framöver. Industriell revolutionen, den har vi gjort i västvärlden. Vi har hållit på att göra den i Kina. Där har vi varit riktigt bra utveckling där. Det finns några regioner kvar. Afrika är en sån region. Indien är också ett exempel på den regionen. Och det finns vissa andra ställen som kan man så placera pengar i tillväxtmarknader som ju också är förenat med viss risk. Ja, det är det. Men då gäller det också beroende på vilken horisont. Tittar vi på en placering på 100 år, om den marknaden går ner 20% i år, det spelar inte så stor roll på den horisonten. Mm. Så att det är fråga om risk och placeringstid. Så bästa tre råden för att möjligen kunna få en bra avkastning om 100 år, vad skulle du säga det? Väldigt fort. Ja, det var en väldigt konkret fråga. Det gäller att inte fastna i det kortsiktiga bruset, skulle jag säga. Att Grekland håller på att åka ut ur EU kanske, det spelar ingen roll på 100 år. Mm. Det andra är att leta, var tror man tillväxten kan finnas överhuvudtaget? Och det tredje skulle jag säga att när man väl har identifierat det området, då ska man ta reda på vilket sätt man vill försöka dra nytta av den utvecklingen. Ett sätt kan vara att investera direkt i området. Det andra kan vara att hitta bolag, till exempel i Sverige, som kan tjäna på den utvecklingen. Stort tack för att du kom hit. Det var mycket intressant. Tack. Ja, tack så mycket, Henrik Degrer. Vi går vidare och talar om resor. Någonting helt annat. Våren är ju på väg i det korta perspektivet här med flera långhelger som lockar till utlandsresor för den som har råd. Men det går att tjäna tusenlappar på att boka sin resa vid rätt tillfälle och på rätt resdag. Förr talades det mycket om de billiga sista minuten-resorna. Men numera är det tvärtom. Att boka biljett samma vecka som avresan är generellt det dyraste alternativet. Men det finns fortfarande knep för att hitta de billigaste resorna. I den undersökningen som Momondo gjorde så fann vi att tisdagar var utan tvekan den billigaste dagen att resa ut på. Då cirka 70% av tillfällena så är det just tisdagen som är den billigaste. Vi fann även att kvällstid är betydligt billigare än eftermiddagarna till exempel. Hur stor skillnad i pris kan det bli? Det beror såklart på vilken rutt du vill resa. Men generellt sett i vår undersökning så såg vi att man kan spara upp till 30% på biljettpriset. Allra billigast är att boka långt i förväg. Men även här finns det vissa tumregler. Enligt en kartläggning av resesöksajten Skyscanner blir till exempel en resa till USA hela 14% billigare om du bokar den 27 veckor i förväg. Thailand är i snitt billigast 24 veckor innan avresan, Storbritannien 20 veckor innan och Spanien 4 veckor. Och vill du resa allra billigast ska du dessutom åka i november. Men det finns ändå fortfarande en del billiga resor kvar för den som vill resa redan nu under våren. Ja, man kan ju kolla på de lite alternativa destinationerna att inte välja de som är allra mest populära.
Och då, nu har vi sett under påsken att Budapest och Prag och även Turkiet erbjuder bra paketresor om man vill lite närmare värmen. Har du några andra bra tips på prisvärda resor under våren? Ja, vi ser ju under april och maj så har både New York och London och Barcelona bra erbjudanden. Och undrar du var grannen har tagit vägen den här veckan? Då är Gran Canaria en bra gissning. Den destinationen är årets stora påskfavorit enligt resebyrån Ticket. Tvåa är London och trea är New York. Och trots att siffrorna inte är färdigräknade så verkar det som att påskmaten har slagit rekord i år. Svensk Handel räknar med att vi köpt sill, ägg och annan påskmat för 7 miljarder kronor under påskhelgen. Och om du dukade fram stekt prinskorv så är du sannoliken inte ensam. Försäljningen beräknas ha ökat med drygt 440% jämfört med en vanlig vecka. Och de sista förtryckta deklarationsblanketterna är nu på väg ut. Du har till den 4 maj på dig att lämna in din deklaration. Innan dess kommer vårt program Din ekonomi med en deklarationsspecial. Och det var allt från oss den här gången. Vi ses igen på torsdag. Då ska det handla om budgivningstaktik i bostadsaffärer och om att sälja sina gamla prylar på annons. Missa inte det.